Ja, rent generellt med övningar som är bra när man har cervicaldisk ny så kan man ju säga att man får pröva sig fram. Vissa övningar passar just den ena personen och inte den andra. Men att för många så är ju just det här att ha med bitar som rörlighet i nacken och koordination och avspänning och även bålövningar, att det är väldigt bra. Men att man måste lära känna sig själv och även lägga in sina egna mål i övningar och se vilka övningar som passar just mig. Vad säger forskningen om träning med cervikaldystoni? Det finns ju inte så mycket forskning egentligen. Det mesta har ju inriktats på själva orsaken till dystoni. Men att det finns några studier när man har kombinerat sjukgymnastik med botulinumtoxin och sett att det har haft effekt. Vad kan du säga om de övningar som man kan göra för när man så att säga, tränar kring cervikaldystoni? Finns det några speciella övningar? Jag kan säga att det är områden framför allt som man bör tänka på. Och det som är bra är ju att ha en bra rörlighet. Och då inte minst i nacken. Och ha så bra rörlighet som möjligt. Och när man pratar om det så innebär ju det att man kan röra huvudet i alla plan. Alla riktningar. Sen är det ju även det här med att man försöker att avlasta den här anspända muskulaturen som man har hela tiden när man har cervikaldystoni. Och det gör man ju genom att göra avslappning eller avspänning. Så det är en viktig del. Stress är också någonting som ökar på dystonin. Så att även där är ju det här med avspänning och avslappning viktigt. Sen är det ju även bålövningar, både för att öka styrkan med rörlighet, någonting som är bra att inkludera. Och där brukar man väl säga så att om man har svårt med de här övningarna för nacken, vilket kan vara fallet, att man får smärta och det känns obehagligt, så kan man börja med de här bålövningarna. Det brukar kännas lättare. Och sen även generella, att man har en generell fysisk aktivitet utöver det. Så att man får mera konditionsbiten och rörelsebiten. Så att man gör någonting som man kan hålla på med. Något som man tycker är kul. Finns det några rörelser som man bör undvika som kan förvärra den cervikala dystonin? Vad gäller rörelser så är det ju, som jag har varit inne på, att man har ju en belastad muskulatur i nacken då, framför allt. Och att inte överbelasta den muskulaturen. Att inte hamna i ett sådant läge som hela tiden triggar den här dystonin. Och där bör man väl tänka lite grann på hur man sitter, både på jobbet och hemma och så. Men även att man kanske, om man märker att man överanstränger muskulaturen, att man är lite försiktig där. Kan sjukgymnastik förvärra den cervikala dystonin? Sjukgymnastik kan ju inte förvärra sjukdomen i stort. Inte själva progressen av sjukdomen. Men för vissa så kan det ju trigga så att det blir ökade symptom för stunden. Men för de flesta så är det bra. Fungerar bra. Finns det några specifika tips för just cervikal dystoni som kan hjälpa patienter att hantera sjukdomen? Någonting som brukar fungera på många är ju, eller som man kan ha nytta av vid cervikal dystoni, är ju något som kallas för sensory tric. Och med det innebär att man har en lätt beröring eller tryck någonstans på kinden kanske, eller på huvudet, eller bak i nacken, eller under hakan.
Alltså inte att man håller emot hårt, utan en beröring. Och det gör att man, att dystonin lugnar sig. Och man vet inte riktigt hela förklaringen till det här. Men att på något sätt det verkar hämmande. Och det gör ju att det är lättare att hålla huvudet rakt fram. Och att röra på huvudet i olika riktningar då. Så det är väl väldigt specifikt just för cervikaldystoni.